Ja, hej, jag heter Roland Åkesson från Brevlådemissionen. Och Brevlådemissionen är ett arbetsnamn för, som är också står bakom det är Bible for the Nation, som jag också sitter som ordförande i. Och vi jobbar med att sprida Bibeln. Och vi har under 3 års tid under namnet Brevlådemissionen jobbat tillsammans med många församlingar i hela norra Sverige. Vi har tagit hela Norrland och långt ner i Värmland och Dalarna. Och en del också Gästrikland. Och vi har delat ut 1,008,000 boken om hopp. Ett nya testament med folkbiblens text och fantastiskt fina livsberättelser som finns i den. Och böner, 160 sidor. Vi har även också delat ut en barnbibel som heter Boken om hopp för barn. Och 155,000. Där vi har sett att det finns barnfamiljer eller i trappuppgångarna, vi har sett att det finns barnvagnar och så vidare, så har vi delat ut den här. Och den är fantastiskt bra. Den handlar om Guds frälsningsplan. Och även många invandrare läser den mycket gärna. Och vi har även hört vittnesbörd från människor som har tagit emot Jesus genom att läsa denna barnbibel. Och nu så kommer jag till er i Jönköpings kommun. Det är en stor kommun. Det är många hushåll. Och vi skulle gärna vilja samarbeta med er. Vi har också nu, får vi en ungdomskör från Tyskland. Vi har ju fått stor hjälp av Tyskland. Förra sommaren så hade vi 530 ungdomar. Och nästa år så är det en kör, en ungdomskör på cirka 60-70 ungdomar som vill komma och hjälpa oss att dela ut med boken om hopp och även boken om hopp för barn. Så de vill också ha några konserter i Jönköpings kommun. Också där vi kan bjuda in människor till denna konsert. Och det är under augusti månad som vi har tänkt den 8 augusti till den 18 augusti kommer de vara i Sverige. Kanske eventuellt 19. Så vi skulle gärna vilja höra med er församlingar och om ni har någon större regional träff, om vi kunde komma till er och få presentera detta, så hade det varit fantastiskt. Vi ser att nöden är stor i vårt land. Det är mycket av våld och oro och fruktan. Och vi tror faktiskt att det här med boken om hopp är också ett svar från Gud till människorna. Från Jesus Kristus till människorna. Att det finns hopp, att det inte är ute med oss. Och jag tror att det här är viktigt att förmedla det här budskapet till Sverige. Just som i det läge som vi befinner oss just nu. Så tanken är alltså den 8 till den 19 augusti har vi tankar på att vara i Jönköping. Om ni är intresserade av detta så hör gärna av er så snart som möjligt. Och om vi skulle kunna hitta en träff där vi kan bjuda in till samtal för detta skulle jag vara mycket tacksam. Och jag tror det gäller hela er kommun som är också behöver, många människor behöver få en egen bibel att läsa och även en barnbibel. Så vi har sett resultat av detta. Vi har sett människor bli frälsta. Vi har sett människor komma med i församlingarna. Vi har sett också alfagrupper växa. Vi har sett att Guds ord har en framgång. Och att barnen också är så viktiga att vi når dem. Att de får veta vem Jesus är. Så det här var en kort informationsfilm som du kan gärna dela vidare också till andra församlingar. Så Gud välsigna er kära vänner och låt oss vara med och få ge ut Guds ord i Jönköpings kommun. Okej, hej då.